I dagens avsnitt av Bättre på jobbet med mig Daniel så ska vi prata om det som kallas för allmän visstid med vår jobbexpert. Men först ska vi höra om Annika här kan tänka sig att sticka till Gävle på en gång. Ja. Det kan du. Mm. Mot betalning. Mot betalning. Daniel, vi kör nu. Vad det är skönt att vara ledig, va? Hörrni, det sägs ju att man inte ska jobba för mycket. Men inom handeln så kan det ofta vara helt tvärtom. Där får man kanske inte jobba så många timmar som man behöver varje månad för att få ihop tillräckligt med pengar. Då tvingas man ha flera jobb samtidigt och så ska man bolla med de här jobben. Dessutom så får man kanske inte veta när man ska, om man ens ska jobba, för en samma dag. Det här är Bättre på jobbet med mig, Daniel. Får jag fråga hur många jobb du har? Jag har två jobb. Ett. Två. Varför inte fler? Dygnet tar 24 timmar. Ett. Ett jobb. Varför har ni inte fler? Varför skulle jag ha fler? Menar du att det är vanligt att ha fler jobb, eller? Ja, det är ganska vanligt. Skulle du kunna tänka dig att byta det mot jättemånga så här deltidstjänster? Nej. Hur många jobb tror du man kan ha? Tre. Ja, ska man må bra så om man är löntagare så kanske man ska nöja sig med ett. Ja, vad är ett jobb? Ett jobb? Ja, men vad är det? Fyra. Varför inte fem? Man måste ha ett privatliv också. Och det är där strecket mellan fyra och fem, där går privatlivet. Ja, det beror ju på. I spillror om man tar fem jobb. Du kan inte tänka dig att jobba ikväll? Nej, helst inte. Beror på om jag skulle gilla det. Om jag skulle säga så här, åk till Uppsala och hämta en dator åt mig. Nej. Nej. Nej, tycker jag inte. Det kan du göra själv. Ja, då gör jag det. Ja, men innan jag åker någonstans tänker jag titta förbi vår alldeles egna jobbexpert Linda. Hon har nämligen svar på varför man inte behöver flera jobb samtidigt. Att hela tiden behöva stressa mellan olika arbeten är otroligt påfrestande. För att kunna ha flera jobb så krävs det att arbetsgivarna på de olika ställena vill ha mig vid olika tidpunkter. Varför är det så vanligt då att man har flera jobb ändå liksom? Ja, i de flesta fall så handlar det såklart om att man inte får tillräckligt många timmar på ett ställe. Och då tjänar man ju inte så mycket så att det går ihop helt enkelt. Man tvingas oftast till det. Finns det några fördelar med att ha fler jobb? Alltså det kan ju finnas fördelar med visstidsanställningar. Till exempel om det är ett tillfälligt behov av arbetskraft. Men problemet som vi ser inom handeln, det är ju att arbetsgivarna i mycket hög utsträckning använder visstidsanställningar trots att det finns ett permanent personalbehov. Vad tycker du man ska göra om man känner att man slits isär mellan olika arbeten och inte får livet att gå ihop? Jag tycker att man ska bli medlem i Handels, om man inte redan är det. Och så ska man ringa till vår fackliga rådgivning. För där kommer man kunna få information om dels vilka rättigheter man har och vad man kan göra för att förbättra sin situation. Och vad gör Handels rent konkret för att förbättra den här situationen? Vi jobbar hela tiden med att tillsvidareanställning ska vara norm på arbetsmarknaden. Även inom våran bransch, så ser det inte ut idag. Och det vill vi ändra på. Tack så mycket. Tack. Ja, det var allt som vi hade att bjuda på i dagens avsnitt av Bättre på jobbet med mig, Daniel. Har ni fler funderingar så går det jättebra att läsa mer på handels.se. Hej då!